berätta, vad har du för känslor nu? Jag är så lycklig så det finns inte. Jag taggar redan fredag nu. Det är helt sjukt. Har det varit jobbigt under veckan? Ja, det har ju inte gått så många dagar än, men igår så blev man taggad när man såg alla killarna på scenen och så, schemat var väldigt späckat idag så, men det bara peppade oss och det blev ju världens show. Amanda gick vidare tillsammans med dig. Var det rätt låt att gå vidare, tycker du? Ja, alltså alla var ju så sjukt duktiga idag. Så att alla borde gått vidare, men det blev vi och jag är skitglad. Jag tycker jättebra val. Kände du dig säker någon gång? Nej. Jag var lite så här rädd för att det är många som säger att vi ska heja på dig, men kommer jag rösta också? Så här. Men det blev ju bra.